Under andra halvan av 2025 kom skogsmaskinen hit. Det var svår körning på vår blöta mosse. Skotaren som körde slutavverkning välte. Skogsvägarna blev klara, men H7 havererar. Och dessutom behöver 430 nytt däck. Hej på dig! Då var det dags för del 2 av den här årsresumén som vi släpper nu. Och vi är framme i augusti och vi fortsätter att kämpa på med väg nummer 2. Och det är ju så att vi har en gammal maskinpark, vilket kan innebära en hel del arbete. Och nu var det dags att byta däck på vår gamla 430. Vad ska vi hitta på nu då? Vi ska försöka kränga däck på traktorn. Det har blivit en rejäl tarspricka på insidan nu där, så slangen börjar bula ut lite, så det är hög tid. Kan man ju säga. Ja. Och nu byter vi på en sida. Men det däcket som hamnar på nu, alltså det är inget sprillans nytt. Utan det är ett lite halvdant vi sätter på nu. Så det kommer inte bli någon så här, wow vilken skillnad det är vad snett den går liksom. Nej, precis. Nej. Så det ska vi sätta igång med. Spännande. Tur att maskinerna är små och hanterbara så vi kan lösa mycket på egen hand.
Och så var dagen här när David fick sin efterlängtade trehjuling. Men säg den lycka som varar för evigt. För den här trehjulingen, den var inte i så bra skick som säljaren sa. Big Red havererar och det blir mycket jobb med den. Men med kunskap och envishet får vi ihop den igen. Vi har aldrig förr handlat något så här utan att ha tittat på den först. Det var första gången vi gjorde så här. Och ja, det kanske även var den sista. Så var det dags för 35an att få jobba lite också. För det är ju så att höskörden skulle fixas med. Getterna behöver ju sitt vinterfoder. Så ja, vi använder ju gamla beprövade grejer här hemma. Jag kan säga att getterna är väldigt glada nu när de mäter det här höet här nu i vinter. Nu har vi kommit så pass långt med väg nummer 2 att vi har börjat köra bort stenar och massor och sånt som ligger ut med vägen. Och det var en himla tur att vi fick tag på den här tippkärran. För den har vi haft stor nytta av under det här projektet.
Både Åkermannen och 430 har gått många timmar i år. De har fått bekänna färg ordentligt. Getterna, de får byta hage och de blir väldigt nöjda när vi tar ner ekar som står eller som hänger ner över vår grusväg. Och så var dagen kommen, då grusväg nummer 2 var klar. Det känns ju väldigt, väldigt bra. Väg nummer 2 är alltså klar. High five för det. Gött! Känns väldigt skönt. Känns riktigt bra faktiskt. Så för nu har ju David hållit på och grejer här med bärlagret. Vi vet ju inte ännu hur många ton som ligger här. Nej. Vi har inte fått någon faktura ännu. Nej, precis. Men rejält är det och stabilt känns det och så. Så vi är väldigt nöjda. 0,63 är det på den här vägen också. För lite grovt. Japp. Inte jättesmidigt just nu när man ska cykla innan det har liksom satt sig. Nej. Men det är ingen som kommer cykla Kanske här. blir lite finare material till sen våren. ändå. Ja. Men det känns riktigt bra. Känns gött. Hur lång är den? Vägen? 420 meter är den. Så dubbelt så lång som den första vägen är denna. Hur många timmar tog det att göra den vägen? Det tog 50 timmar. För grävmaskinen då, alltså grävmaskinstimmarna om man tänker På timräknaren där. timräknaren, precis. Då kan man ju tänka så här, den är typ dubbelt så lång, har tagit dubbelt så lång tid. Men nej, du har jobbat upp dina skills, grävmaskinskillsen. Ja, men nu vet man vad spakarna är till. Så Så hur många timmar har det tagit? 57 timmar tog den här vägen. Och det var ju
lite mindre material man behövde häva här. Så det var ju faktiskt lite smidigare så sätt. Så det flyttas på väldigt bra. Ja, det har gjort nytta. Så det är gött. Så det är bra. Gött. Och nu framåt då, förra veckan så hade vi en kar här i skogen. Vad gjorde han? Han märkte ut basvägarna inför slutavverkningen. Så nu har man lite koll på vad de kommer gå med. Så det blir spännande. Ja, nu börjar det bli dags. Så får vi se här inom några veckor så kommer det komma stora maskiner till gården. Det är väl häftigt. Hoppas vi får filma dem lite. Ja. Lite andra maskiner än typ 430 och tippkärran och åkermannen. Så men de får hitta till om... Ja, vi har ju vajkranen. De behöver hjälp att köra ut lite sen. Ja. Om det kör ihop sig. Ja, men det blir spännande. Ja. Så det ska bli riktigt roligt. Så var det dags för grabben att få köra hem virke med farfars ekipage. Och gårdsvägen, den får bli omhändertagen. Sommargästerna, de jobbar på i hagen medan vi fortsätter med vägarna. Det blir fix med tänderna på grävskopan till vår åkerman. Kan man kalla oss för tandläkare och tandsköterska nu kanske? Tja! Tja! Nu ska du få greja lite. Nu ska vi greja lite. Så då är det så att det är ett gummimansly här. Där och sen är det ju en stålkil. Och den är ju väldigt hård så här får man använda skyddsglasögon. Ska vi bara filma lite. Där ser ni gummi och stålkil. Jag såg på den gamla som gick sönder här så det är ju gummi. Och sen är det ju liksom stålkulor isatta här i. Som låser mot denna då, när den är på platsen. Yes. Så jag kan montera den.
sen finns det en uppsida och en nedsida på den här ju. Så den ska ju vara neråt här så inte den ramlar ut. Skyddsglasögon på, eller hjälm. Oh yeah. Fint stråkeman där med. Så. Sommaren har gått mot sitt slut och det är dags att säga hej då till kossorna och tacka dem och deras fantastiska bonde för den här sommaren. Tack! Guld värt att ha fått ha de här fantastiska sommargästerna hos oss i år. För ja, öppna landskap, det vill vi ha. Vi har pratat länge om ett elverk. Och nu slog ju då David till på ett. Och jag trodde väl aldrig att jag skulle sitta och sy i Gethagen. Yes. Skämt åsido. Nog för att man kan använda det här elverket till alla möjliga saker vi nu har visat. Men den främsta anledningen till att vi köpte det är för att Vi ska ju flytta timmerhus. Och det kommer vara off-grid. Så vi kommer behöva lite ström där nere. Typ till sekelsåg och gesåg och sånt. ja, vi kommer inte palla dra kilometervis med förlängningskabel. Utan då är det smidigt med det här. Mm. Så en dag ringer Linus på Piggebo lantbruk till oss och säger att han är på väg hem till vår gård. För ja, nu kommer han här med skördaren och ska få jobba hos oss. Och även Kent kommer med sin skotare och ska få slita.
Nu kommer nästa huggarlag till gården. Ja, med lite större maskiner. Då var det en annan maskin här på gården. Som håller på och slutavverkar. Nu kan vi se här. Ja, sen får ju då David ett samtal när han sitter på jobbet. Då ringer skotarföraren och säger att det har gått åt H-vete och att H7 behöver rycka ut. Och sagt och gjort. David och H7 de kan nu bocka av Berga skotare från sin att göra-lista.
Ja, sen hände ju det som vi absolut inte hade tänkt skulle hända. Cylinderfästet till lyftkolven på Åkermannen spricker. Men ja, mellan svetspinnarna så hinner vi med en tripp till Trollhättan också. Ja, då kan man ju fråga sig här, vad är det som har hänt? Ja, det är ju fästet till lyftkolven har ju spruckit som vi såg nedkant. Så det är lite halvjobbigt. När jag satt och grävde så såg jag liksom genom rutan att kolven åkte upp. Inte så bra. Jag inser att något var fel där. Så ja, Ja. det var bara att släppa ner skopan och larva hem. Så det kunde ju varit värre. Ja. Alltså det kunde ju verkligen... Det är ju rätt skönt att det sitter kvar i fästet i alla fall. Den har inte spruckit helt. Nej, Så ja, det kunde varit värre. det kunde inte vara. Ja, Och en sak till som är jättebra, det är ju att du inte är sysslolös. ja precis. Man är aldrig arbetslös ju. Nej, det är fantastiskt. Ja, så det är skönt. Så ja, Alltid något som ska göras. så du har några timmar här nu. Det blir framåt. svets och vinkelslip. Det är bra. Yes. Mecka på lite. Gött. Men då ska väl inte jag störa dig. Jag tror att du vill ha den här, va? Den är bra. Tack. Bra, kämpa på nu. Tack. Ja, det blev många timmar svetsande och vinkelslipande på Åkermannen. Och med facit i hand kan vi konstatera att David gjorde ett otroligt bra arbete. Han har under sitt vuxna liv svetsat många timmar, både hemma och på tung industri, så han vet vad han håller på med.
Ja, då var det dags att sticka in och göra sig redo för grabbens 15-årskalas och lillkusinens 2-årskalas. Fem och ett halvt kilo svetspinnar senare så är alltså Åkermannen redo för att jobba igen. Känns otroligt skönt att ha detta avklarat. Ja, det här trodde vi ju inte i början på året att vi skulle greja med detta i år. Vi har inte bara varit hemma och svetsat och slitit. Kidsen har ju haft höstlov så vi checkade in ett par nätter i Trollhättan. Fin stad. Tusen tack för att du tittat. Ha en riktigt fin vecka. Och glöm inte att göra tummen upp om du tyckte om det. Och sen om du inte följer kanalen så ta gärna och börja prenumerera. Ha det toppen. Hej då! Tippkärran, den behöver också lite omsorg. Och nu får den nya hjullager. Sen får vi ett kvitto på att vi har gjort ett bra arbete med vägarna.
För det är nämligen så att Biometria hör av sig och ger oss besked om att skogsvägarna är godkända för lastbil och släp. Och dessutom så flyttar Gösta in till oss. Yes, då är det dags att plocka bort lite bös från vägen här då. För det är nämligen så att nu är nästan allt virke hämtat. Det var en liten hög här bredvid och en liten hög en bit bort. Sen så har timmerbilarna varit och hämtat allt. Så nu ska jag fixa till här lite, ta bort lite grenar och skit först. Och sedan ska vi ta och köra med traktorn och schackbladet här. Och sen en annan rolig grej, det är ju att häromveckan så var Biometria här och spanade in våra skogsvägar. De vi har fixat med nu. Och de blev godkända. Så det är ju riktigt roligt. Så grymt grävt av David. Så kommer kylan och det betyder att ved behöver köras in. Och ja, det blir bakande av både bröd och annat och grabbens moped behöver pysslas lite med. Mycket bakande och fixande blir det inomhus. Ska man orka arbeta måste man få äta gott också. Ja, David han skjuter ju då ett vildsvin. Och så fixas det med armstöd och pysslas med julklappar. Ja, det ska ju hämtas vid också. Det räcker ju inte bara att köra in den, man får ju springa lite rundor. Hej katten!
säger du? Så är årets grävprojekt alltså färdiga och åkermannen får sig en välförtjänt vintervila. Oj, oj, oj. Det spar på grejerna att ha dem under tak. Avslutar året med röjning, lingonglögg och dekaler. Och så är kanelen på plats med. Nu ska detta värmas upp. Eller ja, det ska kokas ihop.
Och som ni ser här nu så är det ju 3 granar på typ ett och samma ställe. Och vad tänker du då? Alltså bara så här nu, vi är ute på julgransjakt, vad tänker du då? Alltså det är jättefina julgranar här ju. Och sen står de ändå så trångt så de ska ju bort. Jag menar en sida kan ju vara ganska ful, baksidan. Så det här är ju perfekt. Ja, för då tänker du att då kan den fula sidan stå in mot väggen. Ja. Men jag tänker ju lite så här, alltså det är ju inte jättetätt mellan grenarna. Det är ganska gren. Men du känner ändå att det här... Ja, men det känns rätt. Så får man ju röjd samtidigt också, det är perfekt. Alltså jag förstår tanken, Alltså, jag vet inte, nej. Ja, men det blir Men bra. Utomhusgran funkar så. Ja, vill du ha den så ska du få den som utomhusgran. Ja, men det kör vi på. Det är till och med 4 här va? Ja, men kolla här, jag är till och med en till liten. Blir den till fastun med. Det är perfekt. Faktiskt. Ja, den kan vi sätta på verandan. Schysst. Ja, det är bra. Ska du jobba nu eller? Japp. Ta en paus här. Nej, kör på nu. Där har vi lillen. Kolla Sofie, den här är ändå platt. Den kan man ju ställa rätt mot väggen. Skitbra. Åh gud. Kolla här, perfekt utomhusgran. Ja, Så får man röjd samtidigt. perfekt. Så har år 2025 nått sitt slut. Och vi ser verkligen fram emot ett 2026. Blir det timmerhusflytt kanske? Det hoppas vi ju på. Men det är mycket som ska fixas innan dess. Vill tacka så jättemycket var och en av er som har kollat på våra filmer under året. Det betyder väldigt mycket. Och tack för alla kommentarer och hejarop och fina ord. Så ett gott slut önskar vi er och ett gott nytt år.